I den här presentationen så kommer jag att prata om buddhismens centrala tankegångar på en grundläggande nivå för högstadiet. De fyra ädla sanningarna innebär att Buddha menar att människan håller fast vid ett begär. Man håller fast vid livet, familj, vänner, ägodelar och vill ha mer. Men människan blir i alla fall besviken och aldrig nöjd, och trots att människorna skaffar mer och mer saker så blir i alla fall människorna äldre, man blir sjuk och man dör. Människan föds om och om igen och blir igen otillfredsställd. Men människan kan göra sig fri genom att följa ett levnadssätt som kallas för den åttafaldiga vägen. De fyra ädla sanningarna är: allt är otillfredsställande. Otillfredsställelsen beror på begäret. Otillfredsställelsen kan upphöra. Och det finns en väg bort från otillfredsställelsen. Då buddhismen har vuxit fram från hinduismen så finns det många likheter gällande de centrala tankegångarna. Till exempel så har man ett slutmål som kallas nirvana, och det kan liknas med moksha. Nirvana är ett tillstånd där det råder absolut stillhet. Man når nirvana genom att bryta reinkarnationen. För att bryta reinkarnationen ska man vara en god människa med bra karma och följa den åttafaldiga vägen. Den åttafaldiga vägen då? Ja, rätt insikt, det är kunskap, att förstå Buddhas lära. Rätt inställning innebär att man befriar sig från begär och vill göra det som är bra. Rätt tal kräver att man talar sanning. Rätt handlande är att till exempel inte stjäla. Rätt liv är att inte skada andra. Rätt strävan att undvika det onda och eftersträva det goda. Rätt medvetenhet handlar om att uppmärksamma sina tankar och känslor och sitt begär. Rätt koncentration är att man genom meditation försöker bli upplyst. Det finns flera buddhistiska levnadsregler. En del följs speciellt utav munkar och nunnor. Det finns regler som man följer vissa perioder i livet. Men det finns fem levnadsregler som buddhister försöker följa. Och det är att inte döda, inte stjäla, inte leva lösaktigt och inte ljuga. Och helst ska man avstå från alkohol och droger. En annan viktig sak inom buddhismen är att en god handling är alltid bra. Att vara givmild och att vara generös är en god handling. Och många troende skänker saker ofta till exempel munkar och nunnor. Att göra goda handlingar är bra moraliska handlingar. Och det påverkar karman till det bättre. Och är en väg att snabbare nå nirvana.